Boken heter Handbok för superhjältar. Och den är skriven av Elias och Agnes Wålund. Den handlar om en tjej som blir retad i skolan, men hon blir en superhjälte och så kan hon ha supersyn och superhörsel och sånt där coolt. Hon lånar en bok på biblioteket, den som heter Handbok för superhjältar. Och vad tyckte du om den här boken? Ja, jag älskar den. Jag tycker det är bra liksom att hon, jag gillar liksom när det är lite sådär, när de fightar så lite om lite action. Det gillar jag. Hej, boken heter Roderick Regler. Jeff Kinney har skrivit den. Det är om Greg Heffley. Han vill inte prata om hans sommarlov. Han gick till en hotell med hans grandpa. Och det var inte bra. Ja. Och så vill jag bara veta sist också, vad tyckte du om boken? Det var rolig och det låtade dig skratta. Den här boken heter Nattstjärnorna. Den är skriven av Ylva Karlsson och Katarina Strömgård. Den handlar om en pojke som har flyttat för att hans pappa har dött. Och det dyker upp små varelser. Jag rekommenderar den för barn som är inte äldre än mig. För den här är, jag vet inte, det kanske inte riktigt är den sorts bok som småbarn läser, men ja, den är bra. Den här stora boken heter Den underbara familjen Kanin. Just den här boken heter Samlade sagor om Den underbara familjen Kanin. Och serien är skriven av Jonna Björnstjärna. Den handlar om den underbara familjen Kanin. Och mest om den yngsta kaninsonen. Som råkar ut för olika otäcka äventyr. Den här boken tycker jag ni ska läsa för att den har väldigt fina bilder. Och den är mysläskig. Boken heter Tomtobobarnen och sagan är skriven av Elsa Beskow. Den handlar om en liten familj som ser lite annorlunda ut. De bor i typ mossan tror jag. Och barnen springer runt och hoppar på grodor och sånt. Den är rolig och ganska bra, men det är inte riktigt min smak. Boken heter Warriors och Erin Hunter har skrivit den. Det handlar om ett gäng vildkatter. Den huvudkaraktären heter
rost från början, men sen heter den Blåstjärna. Jag tyckte den var väldigt bra faktiskt. Och ja, den var bra. Väldigt bra bok med fin story. Boken heter Vi blåste bort ibland och Vivica Sjögren skrev boken. Den handlar om två personer som blåste bort ibland. Jag tycker den är bra. Och vad är det som är bra? Det är fina teckningar. Att det är fantasi i den. Den här boken heter Amulett och den är skriven av Kazuo Kibuishi. Det handlar om en person som heter Emily och hon kommer typ in i en magisk värld när hon har en speciell amulett som gör lite olika saker. Jag tycker att det är roligt att den är spännande och jag gillar när det är lite äventyr och spänning. Boken heter Vår fantastiska träkoja med 78 våningar och är skriven av Andy Griffiths och Terry Denton. Boken handlar om författarna som bor i en träkoja med 78 våningar och ska då göra en film. Och så är det en massa spionkor som försöker sno filmen och göra en annan film till den. Som är samma film som de tänkte göra. Jag tycker den är väldigt rolig, ganska lättläst och med många roliga bilder i.